Tjena, tjena och hallå, välkomna till en helt ny vlogg. Eller min första vlogg faktiskt. Och ja, idag ska jag göra massa roliga saker. Jag ska dra till Isaberg till exempel. Och jag ska åka skidor. Så, ja, jag vet det. Ja. Jag vet att du också ska det, Leon. Jag vet att du med ska dra till Isaberg. Vi ska dra då. Vi ska inte dra riktigt än. Här är pappa. Och klä på sig. Och här är pappa. Det är min vlogg. Din, okej. Extreme shark. Kommer den upp. Du har dina strumpor från igår kväll, eller? Mina? De var väl, vad heter det? Du behöver ha dubbla strumpor. Ja. Johan, du klädde ju av honom. Vad gjorde du av strumporna? Ja. Längst upp i norr så den här riktigt kalla luften ligger kvar. Lokalt nivå 25 till 28 minus. Jag har äntligen kommit hem från Isaberg. Jag kunde inte filma mer. Så att... Tack för att ni kollade på den här videon. That's how we live it. Don't be mad at the system. It's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be...